spara bilder till ställen som vi ska spara till. Så. Ja, absolut. Vi befinner oss i Turkiet. Ja. Vad heter du? Lelle. Micke. Hej. Nu står vi här. Den sydostliga kustens vatten som finns här. Som rinner hela vägen. Parallellt med hela turkiska stadens kustled. Så att kolla vattnet, kolla hur det leder ut ner i det stora vattnet. Alltså det är en väldigt fantastisk upplevelse som vi står vid här. Har du kan inte stå i dricksvattnet, fattar du? Hörru, lugn. Ja, det är inte alla som förstår den här turkiska kulturen. Men lägg märke till det här kommer läggas upp på YouTube sen. Ha det bra. Hej.